har dåliga knän, sitta bakom ett krön och världens rekord i världscupvinsten gemensamt. Jo, det beskriver personerna bakom svenska goggelsmärket Spektrum som nu tar nya grepp för att göra sitt i kampen mot miljön. Då står vi här med Henrik Köhler som är mannen som ritar gogglesarna för Spektrum. Hej! Ja, hej! Och ni får ta lite steg mot och bli lite mer miljövänliga, förstår jag. Ja, det stämmer. Så vi har börjat jobba lite mer med miljöplaster. Rättare sagt biobaserade plaster. För att få bort de fossila plasterna i största möjliga mån. Och det här är vårt första steg i den riktningen. Att i ett längre skede, men helt enkelt omforma hela kollektionen. Bara till ett miljötänk. Så att det blir en icke-fråga. Märker man någon skillnad på produkten? Ja, lite grann. Den blir lite mjukare och lite följsammare. Och faktiskt så har vi ändrat från en TPU till en TPE. Båda är elastomer, som det så vackert heter. Men att vår miljöplast håller samma mjukhetsgrad oavsett temperatur. Varmt mot kallt. Så att den kommer aldrig bli styvare om det är 30 minus. Hur kommer det sig att ni väljer att ta det här klivet mot att bli ett mer klimatsmart märke? Det är väl, det är egentligen inte så svårt att förstå varför vi gör det. Det är bara att se hur det ser ut i världen. Och det är väl vårt sätt att försöka skapa hållbara produkter som faktiskt gör ett avtryck någonstans och inte smutsar ner så mycket. Då står vi här hos Spektrum Goggles med en sann gigant, Ingmar Stenmark. Hej! Hej, hej! Du har ju varit involverad i det här företaget i några år. Hur känns det att vara på andra sidan branschen och produktutveckla? Ja, men jag tycker det är ganska kul. Man håller ju kontakt med skisporten fortfarande. Annars har jag inte varit så mycket i den branschen de senaste 10 åren. Vilka goggles kör du själv med? Ja, just nu kör jag med 86-erna. Och som jag själv har varit med och utveckla. Och det är de här? Jag undrar ändå, tänker du till exempel Spektrum 86, är det världens bästa goggles? Ja, jag måste väl säga det. De är bra, jag gillar dem i alla fall. Sen är det upp till alla att prova om de vill. Vad är viktigast med ett par goggles? Jag tycker att de ska passa bra på ansiktet och sen att man har rätt färg på linserna så att det inte är för mörka eller för ljusa. Får du någonsin problem med imma på gogglesarna? Det händer väl om man svettas riktigt mycket. Men nu med dubbellinser så är det ju sällan man har problem. Åker du skate eller klassiskt? Jag åker mest skate. Men det beror på. Om det är tung snö, alltså om det går trögt, då är det lättare med klassiskt tycker jag. Tack så mycket. Tack. Det var Spektrum, gott folk. Jag hoppas ni fick en lite bättre inblick i vilken riktning de är på väg samt fick se lite snygga produkter. Tack för att ni tittade och håll utkik efter fler videos.